Alltså nu ska vi käka frukost och sen får du köra klassiska intervaller. Så det blir spännande att se vad för backar vi ska köra upp för. Vi ser vad jag kan filma från passet här. Så vi syns. Ska vi köra för passet? Klassiska intervaller. Ja. Yes. Yes. Wow. Jo, jag kommer upp här. Ska vi in med skidorna och stan? Ska inte åka här. Tack för din omstånd. Mycket varmt. Nu går Levin. Yes. Very fucking nice. Är det dina? Jajamän. I approve. Kul. You see it? Show market. Ooh. Yeah. That's beautiful. What the heck? Berätta vad du ska göra. Ja. Ja, då är det så här. Du kollar, filmar dit då. Ja, vi ska göra en sån där jävla kulle då. Kanske. Damn. Ja, hit. Ja, så vi ska åka rullskidor upp då. Det blir jävligt tufft, brutalt. Vi behöver inte åka med dem där, för de där är jävligt seg. Det är lite mer vi äldre boys då, från Julia och Johanna. Ja, första natten. Vad ser vi första natten? Knut, kom in. Det var gött. Det är som när den jävla trekant hos er. Ja, nice. Var det nice? Yes. Ville, hur var det igår? Ja. Nej, men jag skulle nog säga en lunch på det här, sen är det... Kör samling alla här. En gång. Åh. Ja, vi kört färdigt våra jävla tröskelintervallen. Sajan, hur gick det? Det var jäkla långt. Det var jävla, en jävla lång backe bara upp hela vägen till stadion. Så nu ska vi lämna skidorna och käka lunch. Sajan, vi måste ha din, vad säger du? Stum kanske. Stum, som fan. Och ett! Och ett. Och ett, som fan. Manne då? Vi gick och körde med Mange. Han knuser. Va? Han knuser om det. Han knuser om det. Ja, vad drog du på den? Va? Vad gick du på det? 45. Oh! Ja, det hade starka... Vad hade du? Var ni nere på 40? Nej, 40... 250. Ja. 3 kanske. Jag såg väl när ni drog iväg i början, men sen så tappade jag som fan på platten och så... Sen var ni borta när det blev uppförsback. Minutes. Okay. Så nu ska vi köpa lite grejer. Chips. Ja. Alltså kolla på det här. Det här är 30 spänn. Manna. Du fick inte med det. Fan, vad händer alltid mig? Oh. Den läcker ju fan. Vadå? Oh, jag har ju köpt den då. Nej, okej. Jag har köpt bananer och säft. Vad är det säft? Det är säft. Ja, vi hittar säft. Säft hittar vi här, men alltså, det är jävligt lurigt vad man ska ha för dem. Alltså, ja, men du gör ju inte. Alltså, de är ju bauta stora. Åh, satan! Ja. Alltså, vad är det här? Vad är det här för någonting? Ja. Blaumon. Jag skulle säga plommon, men mald plommon. Mald plommon, fast blaumon är inte plommon. Det var nej, men det där är något annat. Det är en... Det är inte så fikon heller, det är en nej. Blaumon. Jag köper blandsaft i... Oh, det kostar 60 spänn! Alltså, de här är ju mindre här uppe. Men alltså... Pappa Vero. Vad är det för något? Semi-pulver. Hur går det, Landskog?
Magnus, vad har du hittat? Jag hittade banan. Och det är kaffe. Det var klara med länge. Vad har ni hittat för någonting? Vindruvor. Ja, men det var ju jag stod jävligt länge och funderade på vad saft var för någonting. Eller vad det fanns gigantiskt. Alltså kolla den här flaskan. Ja. Alltså, va? Jäklar, ska... Nej, det är inte allt. Jag är inte allt. Ja, men det här har jag ju lite. Jajamän. Det här är typ... Klarar jag mig? Tror vi det här är typ... rustike. Vad är det här för någonting? Är det typ sour onion? Nej, det kan det inte vara. Det är ju spännande. Det där är ju paprika. Det är vanliga. Det där är typ... Nej. Ja, men skulle du äta riktigt svika? Ska du äta bananer och chips? Alltså kvällsvika, men alltså vad ska vi ha? Har vi något chips? Nej, det är inte problemet. Det är som vindruvor, banan och rispapper. Vad är det? Det är leicht. Leichtes. Leicht. Lättare ost. Här är ju ost. Vad har ni köpt för kvällsfika då? Micke köpte chips och banan. Chips och banan. Det är stabilt. Chips och banan. Skivar man upp banan och så lägger man emellan där gott. Med en toast. Chips toast. Ja. Super. Men vi ska ta någon choklad då. Choklad också toppar med. Ja, och ska man smälta den lite grann. Lite, Jag funderar på att köpa en par som har riskakorna. Ska vi göra det här? Vart hittar ni riskakor? Ja, borta. Ja. Ja, riskaka. Sajan. Ja, vindruvor, blandsaft, blåbär. Här är en Big Random. Jäklar, vad är det där? Vi ses snart. Vindruvor, och vad har vi här nere då? Ja, det där är en manipis. Jaha. Alltså, vad fan har man köpt? Choklad... Bars, det är typ corny fast. Corny typ. Och sen har han köpt en jävla massa iste. Och iste? Som fan. Herring då? Vad har herring hittat? Vad har jag inte hittat? Nötter, Powerade, corny. Det där är... 3000 kalorier. Gött. Nytt. Filma den. Julia! Vloggen är här. Nu ska vi göra killarnas önskan om att Alexander ska komma med på vloggen. Ja, jag har inte köpt den. Det är roja. Gick intervallerna bra, Alexander? Ja, stum. Är du trött? Syra direkt, kan jag säga. Ja, det var jobbigt. Det var långt. Men jag slog Kalle i alla fall, det är viktigt. Ja. Kalle, vad säger du? Det är Kalle tur i. Har du gått och gömt så? Fan vad Kalle gått. Stäng av kameran! Stäng av kameran! Den jävla kameran. Det gick inte väl när man... Ja, åt helvete. Åt helvete? Ja. Nej. Nej. Det tror jag inte på. Efter mig, ja. Magnus stod med. Men det var nära. Jag vet inte bara säga att de skjuter. Jag kan inte säga bara. Inte ni också. Johanna, hur tycker du? Sådär då. Lagomt jobbigt. Ja. Riktigt jävla jobbigt. Varsågod. Vi måste gå och kolla på Hugos bil. Ja, yeah, so this is a man of Wesper. So me and Alexander Gillen gonna take a... Vad ska vi göra? Ta en bil. Ja, vi ska ju kolla här på Hugos bimmer här då.
Det var ju en italienarjävel som köpte han. Han är ju här nu. Ja, men där var han ju. Ja, jag tänkte på den här, ja. Det ser den här, ja. Den där vita. Fan, ser du med på den? Ja, men den där är inte huvudet. Visst, det här är ju huvudet. Den här är ju bimmer. Den här är ju faktiskt originalet. Det är ganska jävla sjukt ändå att han kom hit ändå. Mellan dig och mig så är han ju turkslut lika här som i Sverige. Ganska jävla sjukt ändå. Vad säger du? Är det sjukt att han går än alltså? Det är... feta rims. Feta jävla rims. Ja, då är det ny dag. Då ska vi upp på... Vilken topp kan vi på? Jag vet inte vad det heter, men det är 2 km. Och vi startar på...